Åh, jag vaknar upp jättefint med handen mitt i magen. Fingrarna har tryckt in. Håller du på att öppna upp ett hål i magen på mig? Jävlar. Ja. Ja, fan. Ja, god morgon. Ja, god morgon, här är Ranch Simulator. Hej. Jävlar. Åh, oh, fy fan. Nu står det där. H som är vissla, var det tydligen. Just det. Ja. Inte Hissel. Hissel, ja. Du, vi, i de här förra episoderna så har vi ju byggt det här fina gethuset och vi håller på, jag ska bara visa vad fint vi har gjort här med kycklingarna också. Det blir väldigt bra. Ja, svinbra. Här är ett svart och rött kycklinghus med någon jävla stockproduktion där uppe. Och här inne bor det kycklingar som kommer kläcka ägg åt oss här. De är jättemånga, eller kycklade hönor. Ja, hönor är det faktiskt. Och vi har en plan, jag ska visa det. Vi har ju skrivit lite skyltar på grejer vi ska göra. Ja, kom ihåg lista. Vart fan bor vi? Vi bor ju här bakom, ja. Bor så här långt bort. Du har fan ingen lokalsinne på den här gården. Nej, det är så många nya byggnader. Jag hittar ingenting. Jag tycker det är ganska roligt att du tappar bort det så ofta. Jag skulle vilja göra så här som en spade i Minecraft. Om man gör gångar liksom i gräset. Ja, det hade varit nice. Så man slipper lägga plankor och så. Men här i alla fall. Här kan vi se att vi ska göra en sån där. Längst upp till vänster. Jättefin. Vad det är för någonting, det får ni tolka när det blir lite äldre, tror jag. Ja, det tror jag blir bra. Sen ska vi göra Bauschecka Wow Wow. Det är alltså, vi ska göra ett Bauschecka Wow Wow-hus. Till en get och en annan get som ska Bauschecka Wow Wow. Röv, så vi kan producera lite. Jag vet inte vad jag skrev röv för, men det blir bra. Vi har en till hona här. Ja, men vad trevligt! sen är det då 18 höns, 6 getter och 2 kastruller vi ska göra. Så vi har ju Bauschecka Bawa och jätterna där då. Om vi har en kille och en tjej där. Det är precis där vi har. Mm. Så då kan vi börja bygga Bauschecka Bawa och göra lite rosa och rött och sexigt. Wow, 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 wow. Och sen kan ni ju ta på varandra och så. Som man brukar göra. Ja, så vi får fler jätter. Och de tänkte vi slakta. Ja! Det blir jättebra. Gud vad mycket sån här vi har nu. 2. Det var inte så jättemycket. Ja, jättemycket. Jag har lite glömt dem här. Ja, jag med faktiskt. Men de är ganska långsamma också. Så det är, ja, det är de faktiskt. Inte konstigt typ att man glömmer. Varannan dag eller något sånt där som man kan göra det här. Jag hämtar en bil och sätter våra 2 turturduvor på. Ja. Sen får vi bygga upp något snyggt ställe. Jag vet inte hur mycket plankor vi har. Visst har vi en hel sån här? Ja, vi har en så gott som en full. Ja. Och full, det ska jag bli. Ja, det efter jag har byggt det här. Ja, precis. För då kan jävlar. Du? Kan ni små getar? Och ni tittar där. Ska du ut och köra en sån här musikquiz? Ja, det ska jag göra. Jag ska köra ett musikquiz. Ja, det känns som att det är någonting du gör på inte daglig basis kanske, men regelbundet skulle jag säga. Jag är jättedålig på musik, så quiz kör jag inte då. Utan nej, du bara sitter och skriker och dricker öl. Exakt så jag gör. Otrevligt istället. Ja. Kan jag åka och prova? Det var trevligt. Och sen filmquiz gillar jag också. Vart är Roger Pontare då? Nej, när vindarna viskar min stroke eller vad vi sjöng. Ja. Nej, det blev lite Queen och så, det var trevligt. Ja. Ah. Har vi då ägg? Nej, det har vi inte. Nu linar softis upp här så att det blir rakt. Jag flytta jätterna? Ja, det kan jag göra. Det var egentligen inte det jag skulle göra. Men jag ville se ifall jag kunde sätta... Fan, nu ser jag hur snett jag har satt det här huset. Nej, men det gör ingenting. Bara om det blåa försvinner så gör det ingenting. Jag fick inte sätta ut dem här. Nej. Och sen lina huset med det. Nej, just det. För att det sticker ut här vid taket. Ja, den här blueprinten var i vägen, så jag fick inte sätta hönshuset då. Nej. Men det var typ en halv meter bort. Vart ville vi ha det? Vart ska vi ha Bauschecka Bawa? Och ska vi ta det där getbilen står? Ja, det kan vi göra. Åt det hållet. Så jag tror inte att vi... Ska vi se, brukar man köra... Nej, det finns så mycket väg att köra. Nej, kommer det stå i vägen, tror jag. Jag bara drar ut bastar så tar vi bort det vi inte vill ha. Ja. Vi kan... kan ta bort... Vill den, vi ha en... den. Vill vi ha en innerpassage? Vill vi gå inomhus dit? Ja, så att det vill vi annat, nog. Så det blir som ett annat rum här bara. Det vill vi nog absolut. Och jag vill att det ska vara ett discogolv här. Discogolv? Ja, det ska vara lite olika färger på plankorna. Så vi behöver nästan ha en 3x3 i alla fall. Eller så gör vi av hörn. Ja, det kan man också göra. Ja. Hörn kan man göra av. Ja. Och så när det kommer nya jätter, då bara skjuter de i huvudet så får vi gett kött. Ja, precis. Om vi gör så här, så. Ja.
Och sen framme med hörnen här. Just det. Ja, men det här, ja, precis. Ja, det, ja, men här, ja. För här kan man fortfarande köra ut fram till, till tornet. Ja, för det måste vi kunna göra. Ja. Åh. Ska vi göra ett helt runt hus igen, alltså? Jag försöker att inte... Fan! Blir det rektangulärt? När du har, ja, missat det, här ute. Det blir en sån här som jag inte får... Jag får inte fylla i den här. Åh, nej då. Ja. Men det måste det väl inte, va? Ja, jo. Jag ska se, triangelgolv. Nej, fick jag inte ens sätta... Nej, nej, just det, det var inte triangelgolv. Jag tar bort det. Vi börjar om lite. Foundation, ja. Ja, ja, gör det. Ja, jag vet inte riktigt hur... Vad är en sån här? Är den här... Det här är en fjärdedel, eller hur? En fjärdedels foundation, va? Ja... Nej. Är det inte det? Vi kan ha det så här lite, egentligen. En liten gazebo. Det skulle vi kunna ha. Ska vi göra en liten gazebo? Så kan vi göra... Fy fan vad rädd jag blev. Ska du bara titta dig åt höger så fick jag se det där helvetet. Ja, men det kan vi göra. Det funkar. Men ja. Då gör jag nog... En kärleksgazebo. Kärlekens gazebo. Jag försöker göra någonting vettigt här. Ja. Och det är inte så jävla lätt. Ja, precis. Du tänkte bygga upp gazebon med den här. Men här vill man ju köra in bil. Så jag tror inte det blir bra om man har den framför faktiskt. Åh nej. Mm, så vi får sätta den på sidan. Då får vi bara ha som ett vi kan ha som ett tak bara som sticker ut här. Bara ett tak. Och sen får det vara inomhus här då. Ja, så kan vi göra. Och sen en sån här i änden här. Ja, det får inte vara vägen. Nej, man kan fortfarande köra här, det är bra. Okej. Ja, vi kan dra in den så att den är närmare. Ja, men det här blir bra. Så gör man som en dödsgång. Det är liksom den här I walk the, inte line, men de säger, vad heter det? Green mile. Ja, precis. The green mile går de här. Så, ja. Och sen, eller vi går det, och så tar vi fram sån här. Och sen så finns de inte mer. Nej, och det är skönt. Ja, jätteskönt. Gör du fönster där, eller? Ja. Det här är växthusväggar. Ja, det är perfekt. Så jag hämtar glas. Ja. Ska springa iväg. Hämta bilen. Glas och plankor. Vi är lite dåliga på att använda växthusväggarna. Ja, vi har fan inga plankor här nära. Jag får hämta lilla bilen. Och så hämtar jag jättemycket plankor och glas. Ja. Helvete, jag måste tanka den här bilen. Har jag, ja, den här. Just det. Precis. De hade jätteslut. Ja, de hade jätteslut. Ja, det var inte alls bra. Nej, räcker det var alldeles på slut. Den räckte, fan. Den räckte. Räckte den? Där. Säger du att den räcker? Helvete, vad jag tankar bilen! Alltså, vi har inte tankat på länge nu. För att vi kör inte så jävla mycket längre. Nej, vi bränner bara runt här inne. Ja. Precis, vi har bilarna på gården. Så använder vi dem. Det här glas. En glas. Jag tar med en glas. För den måste en vi bli av med ändå. En glas var det här? Ja, precis. Sju glas. Men det blev... Jag tror det blev ganska bra det här i alla fall. Ja, bara vi får det färggrant och runt. Och så, som att man känner att här vill jätterna parta. Mm, ja, precis. För det är ju... Det här är ju Ibiza i princip. Ja, det kommer bli. Ja. Exakt, Ibiza. Ja. The goats are out partying all night. All night. Har du kommit ihåg de här Ibiza-programmen som gick sent? Jo. The boys are out on the town to party. BBC-dokumentär. Ja. Och så var det skitäckliga britter som var på Ibiza och söp och höll på att äckla sig. Ja. Ja, det där känner jag igen. Får jag titta på det för? Ja, men det gick sen på nätterna och det fanns det ingenting att se på. När man tittar på TV liksom. Då var det typ antingen det eller Dr. Quinn. Och Dr. Quinn är jävligt bra, men Ibiza är ju kul ibland. Ja, precis. Jag vet inte om vi behöver så här mycket flanker. Ja. Jo, det behöver man fan alltid komma på. Ja, för det är trekantigt golv och tak. Ja. Zzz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 z
Hörde du vilken jävla V6 jag hade? Ja, för fan, det hörde jag. Det var sjukt bra faktiskt. Mm. Så, ska man fortfarande se igenom här. Hur ska vi göra väggen här då? Eller ska vi ha en port här? Ja, det var det jag funderade på. Vad vi ska ha där. Vi kan ha en dörr egentligen. Ja, problemet är väl att vi inte... Då får vi ha växthusdörr om vi ska se dem där inne. Ja, kan man sätta ett vanligt dörrhål och sen växthusdörr? Eller måste man ha... Nej. Jag tror du måste ha växthusdörren. Jag tror själva dörren är samma. Ja. Jaha, jag sitter ihop i den väggen. Fan, hittar man växthusgrejen? Ja, det är där nere, ja. Just det där. Greenhouse ja, door... Ja. Greenhouse door frame. Ja, men då tar vi det här då. Och så greenhouse door. Dem. Så, ja, men det måste vi göra. Tar lite glass då. Oj, nej, jag tog plankor. Behövde jag ju inte. Då glas måste vi ha. Det är glas, jävla! Pop, pop. Och pop, pop. Och så plankor där. Oh, ho, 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 ho. Nu har vi ju koll på dem. Det här blev ju asbra. Ja, det här kan nog bli coolt. Så där, en glas till. Vi hade ju en här. Längst ner satt jag den. Ja, det fattas där. En i den ena och två i den andra. Precis, jag har en låda med en här. Tutt. Så två i den, ja. Fan, det här blev jätteroligt med en liten korridor så här. Ja, det här blev annorlunda. Vi gör så bra saker. Ja, när vi kan. Och så lite lampa på den där då. Ska jag hämta konkret kanske? Eller metall menar jag. Direkt när man sätter i taket så blir det skitmörkt. Ja! De måste ha mat och vatten här inne med. Åh, helvete. Annars dör de ju. Ja, för det räcker med en sån liten här inne. Jag kan sätta upp det. Vi vill ju bara att de ska dö när vi är där. Och ja, mördar. Ja, det är ju vi som ska bestämma. Ja. För vi är gud. Det är ju Robinson. Getgudarna. Det borde vara djävulen nästan. Getguden, ja. Ja. Det tycker jag nog att det borde vara. Här kommer ditt metall. Fast det blir ganska ljus ändå när det är glas här. Ja, när solen ligger på. Ja. Ja, just. Jag går och hämtar plankor till möten. Ja. Dutt. Fan, vad bra. Ja, det här blir nice. Räcker det här då? Hurra! En planka över! Jag har någon planka ligger här inne i... Vid getbåsen, men alltså jag måste bygga upp lamporna där inne. Ja. Just det, för det är planka till dem, ja. Det här räcker väl? Ja, jag tänkte för om jag sätter dem där så lyser det lite häråt också. Jag vill hämta lite färg nu. Ja, det är absolut. Jag tänker alltså rosa och... Ska vi köra rött eller? Fast lite mer... Vi har ju en bra röd, den här knallröda. Den är slut så vi får köpa mer, men... Ah, ja, ja. Men du, vi måste sälja något först. Vi har inga pengar alls. Ja, ah, men vi har säkert vindruvor och skit vi kan sälja. Och ost borde vara klart också. Det är... Ja. Två skåp är klara. Ja, ah, det är fan bra. Det är absolut acceptabelt. Det är absolut... Ja, är det. Ja, precis. Så jag fyller upp en kylis här. Ja, jag går och tittar till Winedrows. Ja. We have... fan, det är inte många vindruvor som är klara. Ahe, ahe. Vad rövigt. Vi har nästan två skåp till klara. Det fattas typ 4%. Okej, ja men vi kan vänta lite med att sälja bara då. Ja, så vi får med dem också. Ja, fan, det är många som dör nu. Som inte är jätter, utan det är de här jävla vindruvsklängorna. Jaha! De tål ju mina ingenting, sådana. De här. Nej, de är... Nej, precis. De är lite otåliga, kan man säga. Ja, det kan man säga. Man kan säga det. Ska se, vad var det här? Det. Seeds och sen... Nej! Vänta, nu måste jag ta hand om någonting här. Lyssna inte nu. Nu hör jag. Något som... Ja... Pangade. Det kan vara så att Ford hade gjort någonting innan Ford flyttade hit. I bilen? Ja, så att det är här inne. Va? Okej. Du kikar i triangeln där. Den här.
Ford! Var du gravid, Ford? Det var tydligt det. Hold to skin. Så att, ja, det där var ju ett misstag vi inte gör om. Nej, då har vi en getkött i den här. Alltså, fick vi en kött? Ja, jag tänkte jag ska lägga lite ost. Ja, då. Nu är de ju färdiga här ju. Ja. Den där är 68 där, ja. Åh, annars är 68 på alla. Ja, men nice. Och lägga in lite ostar i samma som geten. Ja, sen har jag ost in här också. Getbebbe, där. Så vi har lite vindruvor, lite goat cheese. Det ska vi inte sälja då, men goat meat kan vi sälja. Ska vi ta med en tunna också? Oljetunna. Jag vet inte om vi behöver, om det är bara färg vi ska. Hur mycket har vi? 36 spänn. Nej, fan, färg är billigt. Ja, jag vet faktiskt inte vad det kostar, men det är inte många kronor. Tänk om det är cheese idag då? Det kan ju vara det. Oi! Och då kanske vi får reda på ifall vi har kunnat sälja ost hela tiden eller inte. Ja. Kolla vad bra jag kör. Det är spännande. Ja, det är jättebra. Fan vad klint, förutom nu. Det har varit snyggt om du hade bara studsat över den där och bara fortsatt in i bilen. Fan, världens bästa bilrunda. Mm. Här är ostbergen. Kom igen då. Nej, curd. Igen? Ja. Men då... Kyckling och kycklingkorv och curd. Sälja av goat meat för 40 spänn och grapes 300. Ja. Nu tog du med den med white mold där, ja, just det. Men vad fan, vi har en goat cheese som vi får 1,5 för här. Ska jag sälja den? Inte en ost. Nej, det är 12 ostar i. Tänk, det var en dyr jävla ost. Ja, vi har en för 2,3 också. Det är 19 ostar i den. Ja, det blir dyrt när det är sådär många i samma. Mm. Jag gör ju osttorn här ute. Ja. Så... Det är skithögt. Ja, det är för jävla bra. Tror inte jag kan göra... Jag vet... Oj, det var... Nej, nu fick jag med mold här. Precis, man får scrolla varje gång man ska ta ut en ostjävel. Jag vet inte hur långt upp som man som köper utan funkar här. Kommer fan upp på taket? Är det något där uppe? Nej, det är tomt. Ja. Kan du sätta osten under mina fötter? Kanske jag kommer högre. Nej, jag får ingen grön markering där. Nej, inte på den andra heller. Jo. Där kan du sätta. Ja, den var ju faktiskt högre. Och så nej, når jag faktiskt. Når jag tror att den där... Ja, det gick där. Ja. Kan du få tornet att luta lite häråt? För att nu lutar det ut utanför rutan snart. Oh, wow, det är inte bra. Så. Ja, precis. Så att den går tillbaka där igen. Ja. Det är sjukt att du når. Du når kylväskan alltså. Ja. Ja, fan, nu flyttar jag på den. Det var ju dumt. Ja, det var jättedumt. Jag vill ju nå den. Ja, det vill man ju. Ska vi se om vi kan få... Fan, vilket jävla högt torn det är. Det når liksom upp till taket nu. Kan vi göra som en arch med ost? Hur fan är jag uppe på taket med hjälp av ost? Åh, det blir ju en ostbåge då. Ja, det blir en ark, ja. Det blir en ostbåge. Ja, det vill jag ju göra. Alltså, vi har så jävla mycket ost nu. Vi är ju ostbaroner. Fan vad ost, helvete. Jag älskar så att vi har så mycket ost. Det är kul. Ja. Det är mycket roligare med ost än en korv. Ja. Den här lådan där, den tar jag med då. Ja. Så, då är vi fan GTG. Om du, ja, du vill göra en arch där, ja. Ja, jag försöker här. Man får inte sätta den så långt ut, så det får bli en väldigt okrokig här. Precis, du börjar ju sticka ut lite. Du måste mer in. Ja, just det, den lutar lite ut. Där, ja. Men det blir en bra ostbåge. Kan jag stå på den där i frågan? Man borde kunna hoppa upp där. Alltså, oh, men... jävla vilken trappa det blev! Ja, det var svinbra. Det här kan vi ha när vi ska åka bilar och så också. Testa gå på den här gången. Och hopp. Wee! Det gick så asnabbt. Ja. Jag såg någon, det har jag nog berättat förut, någon som gjorde en trappa till hästar i det här. Och då var det liksom
Det var så här olika skåp och maskiner och korv och grejer. Och så gjorde de i princip en vägg som de gick rakt upp för. Fan vad häftigt. Ja, det var astufft. Riktigt bra hiss. Jag ska ta och rensa ut de här lådorna här nedanför också då. Varför gör vi det här för? När vi kan börja jobba och tjäna pengar. Jag vet inte, vi skulle ju måla. Ja. Nu är den jävla tom där, tog du den? Precis. Ja, vi har den här kvar då. Tömma ut om vi vill ha tillbaka den där, men det kanske vi inte vill. Ja, men vi kan väl tömma ut den här och göra ett litet snabbt torn här till. Det är, alltså, när kylväskorna står här, då ser man inte hur verkligen mycket man har. Vi har så jävla mycket ost! För då är det liksom, ja, men så här, 5 lådor, ja, men det är inte så mycket, men det är liksom över 100 ostar ändå. 100 lager ost. Nu var den tom! Så! Sätter vi den där. För det här ser ju mycket mer ut. Och inte där, men där. Ja, precis. Det här ser mycket mer ut än vad man trodde det skulle vara. Alltså, det här är ju... Nu kan man inte se hur många ostar man har, va? För de är ju olika i kategorier. Ja, precis. Det är någon med ägg och någon utan mold och så vidare. 39 plus 16 plus 4 plus 15. Oj, vänta. Vad sa vi? 39, 16, ja. 4, 15. 74. 74 ostar har vi. Ja, oj. Och det, då har vi... Vart tog du vägen? Där. Och då har vi ändå en drös liggande i skåpen också som inte är färdig än. Ja, nu åker vi bara väntar på. Och köper färg till våra små jätter som troligtvis måste ha lite mat och vatten snart. För de står ju på bilen och väntar. Ja, just det. Vi fick bara 300 spänn. Ja, men jag tror det är 20 spänn per burk, va? Jag har ingen aning om vad färgen kostar faktiskt. Jag tror det alltså. Jag kör in hela sketan. Ja, gör det. Kör in sketan. Så. Det är det. Jo, men jag tror det är 40 spänn var det per burk, ja. Men då tar jag en rosa. Ja. Brightness. Åh, jävla chockrosa. Ska vi ha en lite mer babyrosa kanske? Den där tror jag blir bra. Två sådana räcker nog. Ja, och sen någon knallröd då. Den här rosa är bra. Visst är den bra? Den här ser riktigt bra ut. En knallröd. För jag har sparat 2 stycken röda sedan tidigare, men de är ju inte knallröda. Ska jag ta en jävla knallröd eller? Ja, jag tror att den vi hade hemma är liksom sliders fullt ut på rött. Ja, osäker. Den här är knallröd. Ja, den där är riktigt, riktigt röd. Ja, jag tar 2 sådana också då. Ja, det är bra. Hopp, så då. Ja, ja. Du vill ha något mer? Nej. Jag tror vi har så vi kan måla de vanliga golven och väggarna där borta sen. Yes. Och så ska vi fan mjölka jätterna också. Vi måste köpa mer jätter snart när vi börjar tjäna lite mer pengar. Ja, precis. För nu har vi ju investerat rätt mycket i mjölkmaskiner. Ja. Nu behöver vi fylla upp alla båsen. Yes, precis. Ska vi bara gassa upp här. Men i... nästa del här nu då, så kommer vi troligtvis att måla lite snuskhus till jätterna. Ja, precis. Lite. Oj, snyggt. Tack! Vi får se imorgon vad som händer. Ni får titta. Ja, det märker vi. Klicka in på kanalen då så kör vi mer ranch sim. Hej då! Hej då!